Och då har advokat Alnemark anmält att det finns en kompletterande fråga till Mehdi Tahini. Ja, tack för det. Ja, Mehdi, jag vet att du i samband med ditt förhör här i tingsrätten förra veckan reagerade på ett stycke som åklagarna läste upp från ett polisförhör som man har hållit med dig. Och jag tänkte, är det någonting som du vill kommentera med anledning av det? Ja, det gäller ju den här förhöret som hölls med mig. Eller som åklagaren läste upp ett stycke ifrån. Jag ville helst att åklagaren skulle läsa hela frågan och hela svaret. Men hon gjorde inte det. Jag tycker det är orättvist. Och som jag förstått det så upplevde du att det blev taget ur sitt sammanhang när man läste upp inte hela stycket så att säga från det här polisförhöret. Stämmer. Och jag kan väl bara säga då för inspelningens skull och det man refererade till så var det på sidan 35-22 som man läste upp förra veckan i huvudprotokollet. Kommer jag inte exakt ihåg vilket stycke det var. Jag har inte de anteckningarna framför mig nu. Jag ska ta fram det, ska vi se om jag har svar på det. Det är ungefär i mitten på sidan och det börjar med, jag kan läsa upp det om det underlättar. Var det när åklagaren läste upp vad som hade sagts vid tidigare förhör? Exakt. Just det. Och med det, då tänkte jag fråga dig med anledning av att man då i det här andra polisförhöret refererade till ett polisförhör som var innan. Minns du vad du sa i det första polisförhöret om det här? Jag minns inte exakt vad jag sa, men jag vet att mitt svar var längre än det som åklagaren läste upp i förhöret i tingsrätten. Och då tänkte jag med anledning av att Mette inte minns direkt om jag får läsa upp hela det stycket då. Var är vi då någonstans? Då är vi på sidan 3506 och det är det andra stycket nedifrån. Varsågod. Ja, och då står det så här. Mehdi var den enda som hade körkort av dem och som åkte med honom ner. Så var alla tvungna att åka med honom. Mehdi har inte hört något. Han har inte varit delaktig i att planera något mord. Han har heller inte någon avsikt att mörda någon i Helsingborg eller i Sverige. Ifall någon har pratat om det och Mehdi varit närvarande eller om han kanske har lagt en åsikt här eller där, han har absolut inte accepterat att något brott, att begå något brott överhuvudtaget. Det har inte varit hans avsikt. Och när jag läste upp hela det stycket, minns du att du sa så i det förhöret? Ja, det stämmer. Men då åklagaren gjorde att hon läste upp ungefär hälften av det här stycket. Så det är därför jag tyckte att det blev lite konstigt. Mm. Är det något ytterligare du vill lägga till i den delen? Nej, det är bra så. Mm. Så om det inte finns någon kompletterande fråga från åklagaren så stänger vi av inställningen.